Och Kain drog bort undan Herren och slog sig ner i landet Nod, öster om Eden. Kain låg med sin hustru och hon blev havande och födde Henok. Han byggde då en stad och kallade den Henok efter sin son. Henok fick en son, Irad, och Irad blev far till Meshujael. Meshujael blev far till Metushael, och Metushael blev far till Lemek. Lemek tog sig 2 hustrur. Den ena hette Ada, den andra hette Silla. Ada födde Javal, och han blev stamfar till dem som bor i tält och håller boskap.